Hej på er allihopa. Nu ska jag hem och raka fittan. Det ska bli skönt att slippa mjölka korna. Hoppas någon annan fixar god sås åt er nu. Mitt val av storbonde kommer nog att chocka er. Men det finns en person som jag inte vill se i finalen. Där vill jag se Fredrik bland annat. Nästa storbonde delar denna mening med mig. Och därför väljer jag... Sara-Marie. Hokus pokus, simsalabim. Mm. Vad säger du om det där? Ja, det var inte särskilt oväntat. Jag har ju en spåkula. Jag visste väl det här. Mm. Men herregud i himlen. Ursäkta mig. Yvonne, men vänta, förra Yvonne. Ja, men man kan ju inte stå och säga så i tv. Vadå? Va? Ja, men det är klart. Hon vill ju ha tv-tid. Du sa ju igår att jag var djävulen. Det enda som saknas är hornen. Så jag tycker det här var väl en mild variant av vad jag är. Ja. Nej, men djävulen är nog helt annat än en häxa. Har du inte lärt dig det? Va? Sara-Marie, du har ju också en uppgift. Eller du ska få medhjälparen. En gårdskarl. Jag kommer göra om det till en gårdsguss. Ingen kvinna ska behöva kallas kar. Okej, vem är din gårdsguss då? Den har vi här. Tack för förtroendet. Hon behöver komma fram i gruppen. Hon behöver få lite mer ansvar. Hon har blivit behandlad som en tapet. Mm. Och nu är hon gårdsguss. Hon fixar det. Tack. Men hon blev behandlad som en tapet utav dig då? Ja. Ja. Så du ska omvända henne då? Ja. Lycka till. Om två dagar är det grannfejd. Du ska också utse en kämpe. En kämpe. Och den ska vara stark. Åh fan. Morgan. Lycka till nu med veckan. Tackar. Det ska bli intressant att träffa er snart igen och se hur det har gått. Vi hörs snart igen. Hej då.